Hej välkommen tillbaka Det här är Mikael Grem igen Jag ska gå igenom enkla andragradsekvationer eh, sidan 36 till 40 och eh, jag ska eh, berätta först vad det är en andragradsekvation eh, Kommer du ihåg när vi pratade om polynom? Så när vi har en ekvation med x upphöjt till 2 Det här betyder att vi har andragradsekvation det kan se ut så här, den fullständiga undergradsekvationen ser ut så här ax och till 2 är därmed bx är därmed c är lika med 0. Det är det fullständiga. Men a kan inte vara 0, det går inte. Annars det blir ingen x upp till 2 om a är 0. Ibland, ibland så blir det så här ax och till 2 plus bx är lika med 0, alltså c är 0 när C är noll så ser det ut så här. Hur löser man den här? Löser man den här genom att um, faktorisera X då. Okay? E, den här kommer vi att lösa läsa, eller ja, gå igenom mycket mer och även den här. Men när B är lika med noll så har vi Ax och till två är lika med C eller plus C menar jag. Nej. Plus C är lika med noll. Så B är noll här, B är noll här på självständiga. Så har vi bara Ax upphöjt till plus C är lika med noll. Det är den som vi kommer att koncentrera i den här. Hur löser man den här? Så vad ska man göra? Vi har Ax upphöjt till Därmed med c är lika med noll. Så subtraherar man båda led med c. Så har jag a, x till 2 är lika med negativ c. Dividerar med a, divider med a. Så har jag x till 2 är lika med negativ c genom a. Och sen tar vi rutten ur av båda. Det är den som vi, ska, vi kommer att göra. Du har gjort det här i ett b också. Men vi ska titta, det är den som vi ska göra helt enkelt. Här är exempel, några exempel som finns i din bok. Eh, så jag har 3 x 2 minus 1 är lika med 11. Så vi ska se till att x ska vara ensam så vi måste addera båda led med 1 då så att den här är 0 så har vi 3 x -2, 2 är lika med 2. Och sen dividerar vi båda led med 3 som vi har gjort innan. Vi har ju dividerat med a Eh, och då har vi x upphöjt till 2 är lika med 4 eh, och sen när vi är, rätt, är klart med den så tar vi roten ur båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Varför det? Därför att eh, om vi skulle titta på den här i den här originalet. Vi har tre ursprungliga eh, ekvationen så vi har 3 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Subtrat med 1 är lika med 11. Så har jag 3 multiplicerat med 4. Subtrat med 1 med 11. Så har vi 11 är lika med 11. De är lika. Men vad händer då om det är negativ 2? Så har vi 3 multiplicerat med negativ 2. Upphöjt till 2. Minus 1 är lika med 11. Så har vi eh, 3 multiplicera med 4 också därför negativ gånger negativ är ju eh, 4, 4 eller positiv är lika med 11. Så där ha, den här nu är ju 11 är lika med 11. Så det är samma. Eh, man får använda både positiv 2 och negativ 2 och få samma vänsterled och högerled blir lika. Och, eh, så de här heter vi rötter. Ibland är två rötter, ibland en rot, ibland utan rot. Eh, man brukar sk skriva så här sub 1 är lika med 2 sub 2 är lika med negativ 2 eller tvärtom, man skriver så här sub 1 är lika med negativ 2 sub 2 är lika med 2. De här 1 och 2 under här, de här som jag har skrivit här, är det är bara beteckning. Alltså min första x eller min andra x. Bara beteckning. Ingenting att göra med lösningen. Okej, ska vi titta på nästa. Den här. Vi gör exakt lika som vi har gjort innan, minus 1 där. Minus 1. Så har vi 4 x och till 2, den här är non, eller lika med negativ 1. Det Dividera med 4. Det fyra, dividera med fyra, Divider med fyra. Så är vi x och till 2 är lika med negativ, en fjärdedel. Sen tar vi roten ur till båda. Så får vi, om du använder din miniräknare Om du använder din miniräknare okay, då får du error. Okay, jag hoppas att du ska prova det. Så det betyder om du har negativ under den här roten ur tecken om du har negativ den då får du error. Då är svaret på den här är a e. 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 rejäla rötter Okej, okay. senare vi kommer att prata om komplexa tal. Då kan vi lösa den här även om det är negativt här. Men just nu skriver du ej rejäla rötter, det betyder Kom du ihåg reella tal. Det reella tal är bara eh, hela tal, negativ, negativ och så naturliga tal. Eh, bråktal, decimaltal, irrationella tal. Men den här är ju inte irrationella tal. Det här är kallas vi för imaginära tal sen. Men vi kommer på det lite senare. Okay. Eh, den här du betraktar den här med upphöjt till 2 som är ensam okay? genom att uh, du ska expandera den så har vi x upphöjt till 2. Eh, Subterrerar med 2 multiplicera med x multiplicera med 3 adderar med 3 upphöjt till 2 adderar med 6x är lika med 11. Så har vi x upphöjt till 2 minus 6x adderar med 9 plus 6x är lika med 11. Då har vi den här noll. Sen om vi subtraherar båda led med 9 Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 2. Okay. Och sen tar vi rutan ur Så har vi x är lika med positiv negativ rutan ur 2 eller ungefär 1,414 står ju din bok. Den här, positiv negativ alltså, den här x sub 1 är lika med roten ur 2 sub 2 är lika med negativ roten ur 2. De här kallas det exakta värde. Men den här ungefär 1,414 och x sub 2 är ungefär negativ 1,414 här kallas vi för approximativ värde. Fattig approximativa då, därför är det plural. Eh, vad är approximativa? Eh, på, på engelska heter det approximately men eh, vi använder det ungefär. Ja, den här vågiga lika med tecken betyder ungefär så det beror på vad det är kravet på, på frågan om den säger att du ska svara exakt, då måste svara exakt. Om du säger att du ska bara skriva eh, approximativa värde som har eh, tre värdesiffror eller två värdesiffror det beror på eh, värdesiffror gick det igenom i matematik okay så om du har glömt värdesiffror Googlar du värdesiffror på Youtube så kanske du kommer på min genomgång om värdesiffror. Okay. Eh, nästa Skillnaden mellan den här den, den här och den här ekvationen är att jag har ingen plus där. Jag har ingen annan term. Jag har bara en term där och en term Kom ihåg om jag skulle ha x upphöjt till sek 2 är lika med 16 så jag skulle bara ta ruten ur till båda där. Då betraktar jag den här i minus 3 som x upphöjt till 2 så jag tar direkt ruten ur av den här. Båda. Så har jag i, Så tror jag med 3. Den här nu tar de varandra som vi har gjort hittills, är lika med positiv negativ 4. Då kan jag skriva redan att vi har i är med, om vi adderar båda leden med 3 med 3 så har vi 3 plus minus 4 så har vi i sub 1 är ju 7 och i sub 2 är ju negativ 1. Som du vill prova den så har vi 7 minus 3 upphöjt till 2 är lika med 16 så har vi 4 upphöjt till 2 är lika med 16 16 är lika med 16. Men om vi har negativ 1 minus 3 upphöjt okay, till 2 eller okay, lika med 16. Då är so negativ 4 i parentes upphöjt okay, till 2 16 så so har vi fortfarande 16 lika med 16. Så båda den här passar i vår ekvation. Det finns ett annat sätt att göra det. Man kan okay, expandera i minus 3 upphöjt till 2 eller lika med 16. Man kan expandera den här då har vi y-upphöjt till 2 minus 2 gånger y multiplicerat med 3 plus 3 upphöjt till 2 är lika med 16. Så so har vi y-upphöjt till 2 subtraherat so med 6x därmed 9 upphöjt till 2 är e lika med 16. Så so kan man kan inte upphöjt till 2, det är bara 9 är e lika med 16 där. Då kan man lösa den här ekvationen, men vi har inte gått igenom än om ekvationer eh, som handlar om detta. Så kan vi, eh, kan vi inte göra det ja. eh, just nu, men senare kan vi det. Eh, jag har ont eh, om tid nu men om du vill titta på den här och den här hur man löser dessa så går du till del två Ok? I sessi del delto.